När du ska spela in med Screencast Matic så går du på Finder och klickar sen på program. Och då ser du att här har du nu laddat ner Screencast Matic och det finns där. Då kan du välja att antingen dubbelklicka på det om du bara vill använda det precis nu. Men om du känner att du kommer till använda det ofta så är det ju bra att hålla ner musknappen eller fingret på plattan och dra ner programmet så att de andra programmen som du har i docken delar på sig och så lägger du det där. Sen stänger vi ner program och så dubbelklickar man här nere. Och programmet kommer först med den här lilla rutan om jag vill tillåta såna här betalningsgrejer eller om jag vill använda gratisvarianten. Och det vill jag i det här fallet så jag klickar på det. Och då laddar programmet. Oj då, nu var här ett program eller en film som jag hade spelat in innan som visar sig. Men annars så kommer den här lilla inspelnings- eller det här inspelningsverktyget. Ni ser att här står det också att när jag vill pausa eller sluta spela in så ska jag klicka på Alt-P. Sen är det bara om man ska börja spela in och klicka på den här röda knappen. Först vill man kanske kolla att mikrofonen fungerar. Och har man mer än en mikrofon att välja på så kan man välja det här. Här ser ni att jag just nu spelar in i den inbyggda mikrofonen. Men annars skulle jag kunna välja att spela in med min USB-mikrofon som jag använder till den skärminspelning jag har till er just nu. Jag kan välja om jag vill ha en bild av hela skärmen eller bara en liten del av den. Och jag kan också välja om jag vill ha FaceTime-kamera i det. Nu börjar jag att spela in. Och när jag klickar på den röda knappen så räknar den först ner så jag hinner förbereda mig. Och nu är jag igång med min inspelning. När jag vill pausa så klickar jag alltså på Alt-P. Och då kommer den här lilla rutan igen. Då kan jag, om jag vill fortsätta spela in, bara klicka här igen. Fortsätt spela in på den röda knappen. Om jag vill börja om, jag har gjort något fel, på Restart. Och när jag är färdig så klickar jag på Done. Om jag pausar här så börjar den bara om igen och jag fortsätter spela in här. Och när jag känner att jag är klar klickar jag igen på Alt-P. Och sen säger jag att nu så vill jag inte spela in mer och då klickar jag på att jag är färdig. Sen finns det lite olika saker man kan göra. Om jag vill ladda ner den på datorn så klickar jag på den här, Publish to Video File. Om jag vill ladda upp den på YouTube, vilket är ett alternativ om du har Google-konto, så kan du klicka där. Och om du vill publicera den på Screencast-O-Matic så kan du klicka där. Om du klickar på den så får du skapa ett gratis konto på Screencast-O-Matic. Och det måste du ha gjort innan för att publicera på YouTube. YouTube är det alternativ som jag brukar välja. Så jag klickar på den. Och då får jag en sån här liten ruta. Där jag får välja att döpa min film till någonting, skriva någon instruktion, skriva någon tag. Och sen om jag vill att den ska vara privat eller om jag vill att den ska vara helt offentlig. Ni kan ändra det sen innan ni är inne på ert YouTube-konto och göra den olista där. Vilket innebär att bara de som har länken kan se er film. Nu valde jag att göra den privat, vilket innebär att bara någon annan med ett Google-konto som jag väljer att dela den här filmen med kan se den. Och sen klickar jag på att jag vill ladda upp på YouTube. Nu ville den inte ha den här lilla taggen och den här lilla beskrivningen. Det var för kort, så jag får börja om igen. Hoppas på att nu funkar det. Och ja, nu börjar den ladda upp. Och när den har laddat upp tillräckligt så kommer jag till att få en adress till min film här och då finns den på YouTube.